Fått reda på att du söker ranchoraklet. Är det sant att du försöker få tag på det hemliga receptet? Ja, det stämmer, Lord Ostodil. Vår by har tröttnat på er vidriga dipp när vi ska äta chips och vill ta del av upplysningen som är ranchdipp, ost, tomat och lök. Nej, eran by är dömda till att äta chips med äcklig dipp. Du kommer aldrig finna oraklet eller receptet. Kom hit nu så ska jag påna dig med random shit. Du vet att du inte har en chans mot mig utan oraklets krafter. Vilken otroligt ful varelse! Vad vill du mig? Jag är döden. Jag har kommit för att hämta dig. Ah, nej! Ägd, jag är ranchoraklet. Endast de med rena själar som brinner för ranchdippen kan se mig. Åh, du milde gud! Menar du alltså att du kan ge mig receptet så att vi slipper äta ost och till resten av våra liv? Nej, men jag kan förvisa Lord Ostodil till landet i diet. Ett liv utan chips. Men då har vi inget att leva för. Utan chips kan vi lika gärna hoppa. Hoppar du så landar du på mig.